man den? Ja. Ser du inte att den åker där? Nej. Ser du inte den där lilla saken där? På filmen? Ja, den. Aha, den. Vad händer om den ramlar upp och ner? Då får väl jag hoppa i och hämta den. Får den inte slut på bensin snart? Jag vet inte. Första gången tog det stopp. Ja. Här är då pappas motorbåt. Och nu tjafsar de på tjejerna där. Pappa, det är dags för fika nu. Pappa, jag pausar nu.